Herr Marschalk, kärlek och anarkifestivalen ordnas igen i september. Filmerna visas i 14 olika salonger i centrum. I programmet finns ett rekordstort antal visuellt fascinerande, viktiga och aktuella filmer. Deltagandet väntas vara enormt. Biorex-duken är största av dessa. Ett epos likt Mannerheim-filmen är värt all synlighet. Herr Marschalk. Mannerheim-filmen. Mannerheim-filmen gjordes aldrig. Istället blev det filmer om den där privatdetektiven från Åbo. De av er som kände till detta och trots allt ämnar begär till kärlek- och anarkifestivalen ut härifrån. Vad i helvete är problemet här? Ingen verkar få till stånd en värdig filmatisering om mig. Bara dockbögeri. Och den där vattussen som irrar omkring med pälsmössa på savannen. Hur många riktiga stormän finns det i Finland? Gråt inte. Jag har hört att det finns en bra film om Lordi i årets repertoar. Fy satan! Man gör biografier om alla slags backhoppare. Om Irvin! Den där fulla fetknoppen! Herr Marschalk, det finska folket tycker om hans musik. Käften fast! Det finns en film om Hitler också, trots att Karl är en komplett idiot. Parodierna på Hitler-filmen är mycket populära på nätet. Din mor är populär på nätet. Så vad är det egentligen för idé med den här festivalen?